30 kvar. Tio. Fem. Fyra. Tre. Två. Ett. Kör. Vänster fem minus till höger fyra plus. Nyper tre. Till vänster fem minus. 60. Krön i vänster 4 minus 60, höger 2, 50, från höger 2 här. Vänster 4 minus, nyper 4, vänster 5 minus, nyper 4 över krön, smalt 50. Höger 2 plus i vägskäl, 250. Krön, pass, höger 2 i vägskäl, nyper till vänster 2 plus. Så det är krön, pass, höger 2 i vägskäl. Och så vänster tvåa här, 80. Höger två, sten inne, 200. Vänster fem förbi lada, 120. Vänster fyra över lyft, 50. Krön i vänster fyra, 100. Så du har lyft 50, krön i vänster fyra, 100. Höger fem minus till krön, 150. Vänster 2, sten inne. Så då krön 150. Så vänster 2 här, sten inne. 80. Höger 6 över litet, krön 120. Vänster 2 i vägskäl, smalt 50. Smalt här. Höger 2, 40. Vänster 2 plus, nyper. Till höger 4 plus över krön. 50. Vänster 5 till vänster 5 minus. Krön vid lada 40. Höger 5 minus upp 40. Höger 3 minus över krön 250. Höger 2 plus till krön ner till pass höger 2. Så den höger 2 plus till krön ner till pass höger 2. –150. Vänster 2 minus öppnar, 250. Krön 120. Vänster 4 över krön, smalt, upp 100. Sen kommer det en höger 2 plus över krön, öppnar. Då har höger 2 plus där, öppnar 100. Sen vänster 3 minus, upp 50. Höger 3 minus 60. Krön 150. Krön 30, pass vänster 4 minus över krön förbi mål. Jag fattar inte varför med den här bromsvarningslampan tänds hela tiden när jag går in på attacken sväng. Jaha. Jag vet inte om det är att det kanske är lite vätska i. Ja, typ. Där kan vi ju kolla, för det är klart om klossarna går ut. Ja.